Tjena, välkommen till videobloggen. Idag är det måndag vecka 13. Och det märks att våren börjar komma till Kläppen. Dock inte idag, för jag är kall för det. Det kom lite nysnö igår. Och det är ett helt fantastiskt väder. Så jag tänkte åka runt och bjuda på lite klipp här. Får ni se hur det ser ut i Kläppen just nu. Ha det så bra!